hallå. Hampus heter jag, Hampus Nessvold. Jag söker Laila Bagge. Vem är du? Okej, ja, det är jag. Ja, du kanske vet vem jag är. Jag sjöng i Kvällen din faktiskt på program på TV4 för några år sedan och hade en låt på P3 förra sommaren som gick ganska bra. 3 gånger spelades den, tror jag. Och det är så tråkigt att du blev sparkad ur Idoljuryn och sådär, men jag har typ haft en dröm så här jättelänge att få sjunga i alla fall för dig, för att jag tycker du är så duktig på att uttala det liksom, och bra feedback och sådär. Så att it starts to burn, it's close enough to start a war. I want to go back to that time when I was 4. The years been chasing me like footprints in the snow. Don't know if I should stay or go. Okay. I'm scared of... Va? Det lät ju fint. Nu har du sjungit vad du tänkt att ska göra med det här. Du har inte tid för ett möte eller liksom någonting för att... Alltså, är det här ett skämt eller? Var jag så dålig? Nej, det var inte dåligt. Det är bara att... Var har du fått mitt nummer ifrån? Vi har gemensamma släktingar, så därför tänkte jag kunna ringa också, för att vi har ett band. Halleluja! Varför skrattar du? Halleluja! Halleluja! Du är jätteduktig, men du kanske ska söka in till nya juryn. Det kanske går bättre då. Jag tycker inte de är lika bra. Jag tycker det är tråkigt att du fick sparken. Ja, men sparken? Tack för det. Jag slutar för egen vilja. Men okej, jag kan ta det också. Hello. Hallå. Ja, men it's me. Så. Vem är det? It's me. Okej, Laila. Ja? Det här är en busringning från Sveriges Radio P3 och jag... Heter... Alltså, klar, du är så jävla dålig. Du är ju helt fantastisk på att dissa och vara trevlig samtidigt. Så jävla bra. Ja, men var det som sjöng nu då? Det var jag. Det var Hampus. Ja, du var faktiskt väldigt duktig, men jag ska vara helt ärlig. Så då kanske vi kan ta ett möte ändå. Vi hörs. Ja, men då så. Ja, det är bra.